viktigare roll i militära sammanhang. Men det fanns inga navigationshjälpmedel för uppdrag vid dålig sikt och inget acceptabelt förvarningssystem. Luftbevakningen var hänvisad till kikare och akustiska antenner för att upptäcka fientligt flyg. Radarn arbetar med samma elektromagnetiska vågor som radion. Redan på 30-talet fanns starka radiosändare som förmedlade nyheter till hela världen. De flesta fartyg var utrustade med radio. Radiosignaler användes på många sätt för att överföra information. Men att de reflekteras av olika föremål tänkte man inte närmare på. Radiomottagare fanns i många hem och svarade inte minst för underhållning. Grunderna till radartekniken lades redan i slutet av 1800-talet. Den tyske fysikern Heinrich Hertz bevisade i experiment att elektromagnetiska vågor har samma egenskaper som ljusvågor och liksom de kan reflekteras. 1904 utvecklade den tyske ingenjören Christian Hülsmeier sitt telemobiloskop, en apparat som tog emot reflekterade radiovågor och markerade detta med en ringsignal. Trots att han till och med fick ett kejserligt patent visade industrin inget större intresse och telemobiloskopet föll i glömska. Alla radiotekniker med italienaren Guglielmo Marconi i spetsen var inriktade på att utveckla den trådlösa telegrafin. 1901 lyckades Marconi genomföra en sändning över Atlanten och han byggde sedan upp ett världsomspännande nät av radiostationer. På 30-talet hade grundforskningen inom radiotekniken kommit så långt att många vetenskapsmän funderade över möjligheten att lokalisera fartyg och flygplan med hjälp av radioekon. Oroade av de politiska omvälvningarna i Nazityskland och av de uppenbara krigsförberedelserna insåg den brittiska militären att man praktiskt taget inte hade någonting att sätta emot det starka tyska flygvapnet. Hur skulle man försvara ön mot luftangrepp? I början av 1935 la man den vetenskapliga grunden för en uppbyggnad av luftförsvaret. Under ledning av Henry Tizard skapades en kommitté som också tog kontakt med Robert Watson Watt. Denne hade gjort lovande försök att hitta åskmoln och elektriska laddningar i jonosfären med hjälp av radiosignaler. Kommittén ville utveckla en metod att använda radiovågor som vapen. I pressen cirkulerade rykten om dödsstrålar. Men Arnold Wilkins, Watson Watts närmaste medarbetare, gjorde beräkningar som visade att detta var omöjligt. I en rapport hävdade Wilkins och Watson Watt på ett övertygande sätt att man i god tid borde kunna lokalisera flygplan med hjälp av radiosignaler. Det brittiska försvarsdepartementet ställde genast medel till deras förfogande. Och redan efter 13 dagar, den 25 februari 1935, kunde det första praktiska provet med radar genomföras. Som sändare användes BBC-stationen i Daventry. Kvällen före det avgörande försöket sattes den provisoriska mottagarantennen upp. Mottagarna installerades i en skåpbil och vid utsatt tid nästa morgon kom Watson Watt och hans medhjälpare. De hade inte mycket tid till att koppla in sig eftersom bombplanet som skulle reflektera radiosignalen redan var på väg. All right.
De senaste dagarnas och veckornas anspänning koncentrerades nu till ett ögonblick. Skulle mottagaren visa att signalen reflekterades när flygplanet passerade sändarens radiostrål? Radan hade fötts. Ekot visades i mottagaren på ett oscilloskop, ett katodstrålerör som kan registrera och presentera elektriska skeenden. Man använde vanliga radiovågor som BBC-stationen strålade ut med en våglängd av 50 meter. Bombplanet korsade sändarens riktade stråle och de radiovågor som träffade planet reflekterades och registrerades av mottagaren. Direkt efter det framgångsrika försöket i Daventry började man arbeta med pulsad radar. Istället för den kontinuerliga radarstrålen sänds enstaka, extremt korta pulser. Efter varje signal börjar elektronstrålen i röret att rita ett vågrätt streck på skärmen. I det ögonblick när ett eko tas emot ritar strålen en vertikal spets. På så sätt kan man exakt mäta tiden mellan sändning och eko. Eftersom elektromagnetiska vågor konstant rör sig med ljusets hastighet kan man med hjälp av den uppmätta tiden räkna ut den sträcka som den reflekterade signalen har tillryggalagt. Lägger man in en skala kan man avläsa det exakta avståndet. Genom den snabba följden av impulser får man hela tiden information om avståndet till objektet så länge det är inom antennloben. Under tiden talade man öppet om krig i Nazityskland. I september 1939 överföll de tyska trupperna Polen och redan samma år uppträdde tyska bombplan i närhet av den engelska kusten. Men nätet av radarstationer längs kusten var nästan komplett. De nya anläggningarna visade inte bara att ett flygplan fanns i närheten utan angav också avståndet till det och dess kurs och höjd. All information kom till luftförsvarscentralerna. Därifrån leddes försvarets motåtgärder. De svåra tyska luft- och ubåtsangreppen kunde bekämpas allt effektivare under kriget då radarnätet byggdes ut. Med magnetronen fick engelsmännen ett avgörande försprång inom radartekniken. Detta nya rör hade en hög effekt och genererade radarsignaler med extremt korta våglängder. Nu kunde man konstruera små radarstationer med hög effekt. Dessa kunde byggas in i flygplan där den starkt riktade strålen som nu roterade runt en axel kunde avbilda inte bara andra flygplan och fartyg utan också landskap och städer under planet. Att navigera rätt i mörker och dålig sikt var inget problem längre. Sedan 1945 har radarteknikens principer inte förändrats. Det viktigaste civila användningsområdet är övervakningen av luftrummet där trängseln blir allt värre. När flygtrafiken har ökat så kraftigt måste alla flygplansrörelser övervakas noga. Genom att tekniken har förfinats och datorer har införts, framförallt för att analysera signalerna i mottagaren, kan flygtrafiken äga rum planenligt oberoende av väder och tid på dygnet. Panzer 266 right now heading 220 to intercept the localizer. På moderna radarskärmar kan presentationen ske tredimensionellt. Trafikledaren kan till och med se läget ovanför flygfältet ur respektive pilots perspektiv.
Även på det militära området har radartekniken utvecklats kraftigt. Mobila radarstationer som kan upprättas på ett par minuter spelar en viktig roll. Luftrummet kan övervakas på långt avstånd av flygande radarstationer, AWACS-planen, som också är flygande stridsledningscentraler. Mot den allt mer raffinerade tekniken utvecklas ständigt nya motåtgärder. Flygplan byggda i så kallad stealth-teknik har en sån form att de inte reflekterar radarsignaler tillbaka till mottagaren. Bilförare hinner inte alltid upptäcka radarn i polisens hastighetskontroller. Polisradarn utnyttjar dopplereffekten som förekommer hos elektromagnetiska och andra vågrörelser. Våglängden hos den reflekterade signalen förändras när föremålet rör sig mot eller bort från sändaren. Förändringen påverkas av föremålets hastighet. Eftersom radarsignalens våglängd är bekant kan man med hjälp av förändringen räkna ut hastigheten. I en helt annan skala arbetar spaningssatelliter med att samla in strategiskt viktiga uppgifter, medan jordresurssatelliter samlar data för klimat- och miljöforskningen. De här bilderna av ett oljeutsläpp kommer från satelliten ERS-1. I varje puls avbildar den en yta av 10 000 kvadratkilometer. På dagen och natten, genom moln och dimma, producerar den skarpa bilder. Den gör ett varv runt jorden på 100 timmar. På 35 dagar avbildar den hela vår planet. Uppgifterna från satelliten kan användas på olika sätt. Vid försöken att hitta en passage genom ishavet från Europa till Asien fick fartygen aktuella iskartor direkt via fax till kommandobryggan. På bilderna från regnskogarna i Amazonas framträder hyggena tydligt, även genom täta molntäcken. ERS-1 producerar en oerhörd mängd data. Den sänder 105 megabit per sekund till jord. Det motsvarar 5600 maskinskrivna sidor. Radarn ger oss alltså informationer med vars hjälp vi bättre kan förstå jordens klimatförhållanden. Men det är bara människan som kan dra de rätta slutsatserna. Nästa veckas uppfinnare upptäck. Redan på 30-talet fanns starka radiosändare som förmedlade nyheter till hela världen. De flesta fartyg var utrustade med radio. Radiosignaler användes på många sätt för att överföra information. Men att de reflekteras av olika föremål tänkte man inte närmare på. Radiomottagare fanns i många hem och svarade i glömska. Alla radiotekniker med italienaren Guglielmo Marconi i spetsen var inriktade på att utveckla den trådlösa telegrafin. 1901 lyckades Marconi genomföra en sändning över Atlanten och han byggde sedan upp ett världsomspännande nät av radiostationer. På 30-talet hade grundforskningen inom radiotekniken kortigare roll i militära sammanhang. Men det fanns inga navigationshjälpmedel för uppdrag vid dålig sikt och inget acceptabelt förvarningssystem. Luftbevakningen var hänvisad till kikare och akustiska antenner för att upptäcka fientligt flyg. Radarn arbetar med samma elektromagnetiska vågor som radion.
1904 utvecklade den tyske ingenjören Christian Hülsmeier sitt telemobiloskop, en apparat som tog emot reflekterade radiovågor och markerade detta med en ringsignal. Trots att han till och med fick ett kejserligt patent visade industrin inget större intresse och telemobiloskopet födde inte minst för underhållning. Grunderna till radartekniken lades redan i slutet av 1800-talet. Den tyske fysikern Heinrich Hertz bevisade i experiment att elektromagnetiska vågor har samma egenskaper som ljusvågor och liksom de kan reflekteras.